Hej, Kiki Rosander Andersson heter jag och jag hoppas få bli din lärare i bild och form 1B eller i textil, färg och form. Förra veckan var det ju valcirkus. Det var många som var förbi mig och hade många smarta frågor tycker jag. En av de frågorna var bland annat gällande kursen bild och form 1B, om det är mycket teori. Kursen bild och form 1B läser vi under ett helt läsår, alltså 2 terminer eftersom det är en 100-poängskurs. Och under den tiden kanske vi hinner med 8-10 uppgifter och av dem kanske är 3-4 uppgifter där jag vill ha in en text på något vis. Det kan vara en idé och processredogörelse om ert arbete exempelvis. Eller så kan det vara stoff jag vill ha om en konstnär ni jobbar med just nu. Så ser det ut ungefär och så måste det se ut, för att jag tänker att ni som inte är fena på att rita och måla, ni måste också kunna skriva bild, och det är viktigt att det blir lite rättvist fördelat där tycker jag. Sen fick jag en fråga om man måste kunna måla och rita för att börja kursen, och svaret är nej. Det handlar om att ni ska få syn på er egen progression, er egen utveckling under det här året. Och under det här året så kommer ni att lära er saker. Så är det ju med allting, man övar. Så svaret är nej på den frågan. Man behöver inte kunna måla och rita för att börja på bild och form 1B. Jag valde väl bild och form för att när jag var yngre så gillade jag att måla, skapa, rita. Men sen när jag blev äldre så tappade jag det också i och med att det blev mycket i skolan. Jag hade liksom inte tid och orken att göra det längre. Så då var det som att då fick man liksom en stund på dagen då man skulle göra det. Och då fick man liksom igång det och jag känner att jag har mer kreativitet nu. Så att det var därför jag valde bild och form. Vad gäller kursen textil, färg och form så har vi bland annat gjort mönsterkonstruktioner, alltså ritat egna kläder, klädkollektioner. Vi har virkat bilder, gjort lerkläder, sytt hoodies och målat ryggen på dem. Ja, med mera. Så ni hör att det är en kombination av textil och bild, en ihopslagning. Och det tycker jag är en väldigt rolig kombination. Det går att göra mycket. Varje vårtermin efter utvecklingssamtalen ungefär så brukar vi ha portfoliosamtal i bägge de här kurserna. Där vi pratar om var ni befinner er betygsmässigt och vad ni vill. Och om ni har frågor gällande kursen i stort och så. Det är skönt att få tid att sitta ner och prata 10 minuter, en kvart. Och ta sig den tiden, för det är värt så mycket. Jag hoppas jag ser er framöver. Det ska bli roligt att lära känna er. Ha det så bra.